Ja, då ska vi utmana kroppen i lite balans och rörlighet. Stå på hela foten. Hitta en bra balans i kroppen. Lyft ena benet. Luta hela kroppen bakåt. Försök hitta en bra linje. Sakta framåt med kontroll. Benet bak, kroppen fram och samma raka fina linje. Och Med kontroll tillbaka till utgångsposition. Här kan man också utmana kroppen genom att lägga på en vikt. I det här fallet en kettlebell. Vi lutar bakåt med kontroll. Långsamt till mitten och framåt. Snyggt!